Det känns jättebra faktiskt. Det känns bra hela veckan på träningarna här efter Malmö. Tycker vi gjorde en okej insats mot Malmö också. Så känns bra. Tvingas det lite rockader med avstängningar sådär? Men det, så är det i fotboll. Det blir avstängningar och det blir, då gäller för de nya som kommer in och ta chansen. Det har sett väldigt bra ut nu på träningarna faktiskt. Det har varit väldigt, väldigt bra kvalitet. Så jag hoppas det fortsätter så. Vad tror du att du blir Tecki och Sjölund på centralt, eller vilka har de där? Vi gick igenom dem igår. Jag vet egentligen bara Sjölund i Norrköping. Så han är en bra spelare. Och vem det är, de har ju bra fotbollslag, så det blir vem det är så blir det bra. Liksom. Så att, det kommer bli en rolig match. Det kommer bli tufft motstånd. Det är det som är roligast. Vi pratar mycket om att det kommer in mycket nya spelare in i laget. Börjar det sätta sig, tycker du, eller? Ja, alltså allting tar ju sin tid. Liksom. Det är ju, man ska lära känna varandra och de ska hitta sin plats i gruppen, om man säger. Och allt sånt där. Det tar ju sin tid. Liksom. Men jag tycker det är grymma grabbar som har kommit in. Så att det har inte varit några problem hittills. Jag tycker det är bara att flytta på. Och sen tar det ju lite tid. Det ska Vad vill Laxén få ut i måndag? Vad har han liksom tryckt på? Där vi spelar under veckan och spelar fort och spelar framåt. Och våra två nya spel liksom, som jag tycker vi gjorde väldigt mycket bra mot Malmö. Vi gjorde inte mål. Och det fortsätta på den inslagna vägen. Kanske höja kvaliteten ytterligare lite försvarsspelet, så det kommer bli bra. Blir du att möta Kalle? Det skulle bli kul faktiskt. Spelaren ska sparka ner.